Uppgift nummer 9. Hur många minuter är 2/3 timme? Så har vi 2/3 av en timme. När vi pratar om minuter så har vi 2/3 av 60 minuter. En timme är 60 minuter. Så har vi 2/3 multiplicerat med 60. Det finns olika sätt att göra den här. Kan man göra på det här sättet? Andra kanske gör det så här. 60 dividerat med 3, så får man 20. Så ser man 20 multiplicerat med 3, med 2, så får man 40. Eller de andra kanske gör på det här sättet som jag ska göra nu. 60 multiplicerat med 2 är 120. Dividerat med 3, så får man 12 dividerat med 3 är 4. Och så får ni 40 minuter. Det är upp till er vad ni gör, hur ni gör, så länge ni får samma svar som jag har fått här.